world's leading manufacturer and developer of retail lighting, Liva, and On The Spot, Denmark's leading light designer for retail stores, make a commanding team. Vi är mycket nöjda med den danska utvecklingen. Vi har satsat på ett företag som heter On The Spot. Och de har utvecklats mycket positivt och fyller just de kriterierna vi har för en återförsäljare. Jag är fascinerad av den måde Lival angriper marknaden på. På den ensrettighet, den fokusering Lival står för. Det betyder jo, at vi kan gå ud og bryste os af at være repræsentant for verdens største producent, verdens bedste producent af professionel butiksbelysning, som igen hjælper os til at indtage den markedsledende position på det marked, vi arbejder på. Lival's production, development and research takes place in their headquarters in Finland's capital, Helsinki. Vi producerer vel som bedst ungefär 1 miljoner armaturer per år. Företaget är grundat 1945, att det är en lång historia. Det har då börjat med handverk av armaturer i trä, sömning av skärmar i textil för hemmabruk. Och i dagens läge består Lival-gruppen av Lival som tillverkar belysningsarmaturer för butiksbelysning och Nordic Aluminium som tillverkar aluminiumprofiler och en koncern som då omslutar 200 miljoner euro och har ungefär 300 anställda. Det är nästan inga människor i produktionen. Allt är automatiserat, allt är styrt av robotar. Allt kör utan människor i princip rör vid det. Lige på nær, selvfølgelig deras kvalitetskontroll och deras testningsspots. Och igen en bekräftelse av att de här spøgelsesliknande faciliteter faktiskt producerar så stora antal, så stora mängder armaturer, gör ju historien ännu bättre och produktet ännu skarpare och ännu mer konkurrensdyktigt. Det är ju en del av utvecklingen och globaliseringen att man gör det som man är bäst på. Att här i Sibbo så utvecklar vi produkter, vi producerar fortfarande komponenterna, metallbearbetning, plastbearbetning, målning och allt som hör till armaturframställande förutom själva slutmonteringen. The company has been awarded every conceivable certificate within such areas as work environment, CSR, certification of products, etc. All types and models of fixtures are tested and approved by an independent test lab. This means that security in regard to operating the fixtures and the spotlights is of the highest quality. Furthermore, Lival guarantees a complete examination, which ensures that the lamps actually perform before being shipped from the factory. Når vi arbejder med en global aktør og en global markedsleder som Lival, så ved vi jo, at der er styr på forretningen. Vi ved, at de her certificeringer er i orden, og det giver os et forspring i forhold til andre aktører på det samme marked. Lival's strategy is to maintain and develop further its role as world leader in lighting for the retail industry. Senaste tiden blir vi mer och mer efterfrågat att du optimerar dina produkter. Det ställer högre krav på ljuskällan och sen reflektorn som då reflekterar ljuset framåt och egentligen erbjuder kunden den ljussättning han önskar. Och där har vi satt in en hel massa resurser för att då i dagens läge erbjuda produkter som kan påstås vara ljustekniskt de bästa som finns. Det är en så kallad elite-optimering där du beaktar ljuskällans radiation, det vill säga hur den strålar och hur den reflekteras. Och så optimerar du geometrin i en reflektor som du då använder dig av bästa aluminium, den högsta glansen eller renheten, så att du kan maximalt pressa ljuset framåt mot produkten. Det er klart, at vi drager nytte af hele den kompetence og hele den fokusering på udvikling, som Lival de gør inden for den teknologi, som er bedst på nuværende tidspunkt. Og den kompetence har vi glæde af i Danmark, og den kompetence får vores kunder glæde af. Vi har jo gennem tiden oplevet, at de tiltag, vi sætter i søen, først bliver forsøgt efterlignet eller indhentet et halvt til et helt år efter af vores konkurrenter. Men så er vi jo igen et halvt til et helt år fremme med nye initiativer og nye differentierede løsninger til markedet. Det er jo blandt andet den gevinst, vi har af at være partner med verdens største producent af professionel butiksbelysning.